Då tycker jag att vi drar igång. Och det här är årets första programpunkt i jagtältet. En av, ja, det ser ut som det är 50 programpunkter som vi har under den här veckan. Det är ett späckat program. Det här är Magnus Andén som är ordförande i föreningen Jag. Jag heter Cecilia Blank och är Magnus syster och din gode man Magnus. Och jag har fått i Magnus uppdrag att hjälpa honom att hålla det här anförandet. Det här första anförandet, välkomstprogrampunkten för Almedalen i år. Allra först så ska vi säga några ord om vad föreningen Jag är. För det kan ju finnas några här som inte vet det sen innan. Mm. Föreningen Jag är en medborgarrättsrörelse, en ideell riksförening som kämpar för rätten till ett gott liv för personer med de allra största funktionsnedsättningarna. För att bli fullvärdig medlem i föreningen Jag så måste man ha flera stora funktionsnedsättningar, varav en är en nedsättning av den intellektuella förmågan, så står det i stadgarna. Det är bara fullvärdiga medlemmar som har rösträtt i föreningen Jag och som kan väljas till styrelsen i föreningen Jag. Och Magnus, du är vald till ordförande Jag. Så du är fullvärdig medlem. Mm. Andra kan bli stödmedlemmar, men får inte vara med och styra och bestämma i den här föreningen. Föreningen Jag är en del av den globala Independent Living-rörelsen som har som mål att alla ska ha samma valmöjligheter i livet oavsett funktionsnedsättningar. För 20 år sedan så var föreningen Jag med och lyckades driva igenom lagen om stöd och service. Mm. Det var du. Och den lagen ger rätt till personlig assistans och ett gott liv med valfrihet, självbestämmande och integritet, står det i lagen. Och den här lagen är stark, men vi vet att den behöver ständigt försvaras gentemot beslutsfattare och myndigheter på olika nivåer. Föreningen Jags medlemmar, och många av er är här i publiken idag, är aktiva samhällsmedborgare som vill leva ett liv i frihet, i gemenskap med andra i samhället. Mm. Föreningen Jag har varit med många gånger under Almedalsveckan. Vi är en aktiv organisation och vi tror att dialog och kunskap kan göra underverk. Det här är medlemmarnas organisation och det är medlemmarna som är här i Almedalen såklart. Och det är medlemmarna som vill berätta. Det är ni som vill berätta. Dels om sina stora och kvalificerade behov av stöd och service och hjälpmedel. Men också om sin livsglädje och vilka förmågor och ambitioner som de har för den som tar sig tid att stanna upp och lyssna. Och då är frågan, spelar det någon roll att föreningen Jag är här i Almedalen? Gör vi någon skillnad för alla de andra som är här? Det kanske är någon som tror att vi är här på studiebesök eller att vi är en del av underhållningen, spelar trummor och sånt. Eller några kanske tror att vi är här på semester, för de tror ju inte att vi är politiker. Men de kunde inte ha mer fel. Vi är inte en annan del av Almedalen, utan vi är som alla andra här. Det riktiga Almedalen. Där det spelar roll vad man har att säga, inte bara vem man är. Vi är här för att prata, men också för att lyssna. Och vara en viktig del i det demokratiska samtalet den här veckan. Mm. Och Magnus, du har varit här flera gånger. Första gången var 2006. Medlemmarna i föreningen Jag är förstås intresserade av alla möjliga slags samhällsfrågor. Men vi är också här för att vi har en plats i samhället. Vi är inget särintresse.
Och vi är ingen svag grupp eller en glömd grupp. Vi är ingen grupp alls faktiskt. För när som helst kan vem som helst bli en av oss. Alla människor kan plötsligt råka ta ett felsteg ut i gatan eller få en sjukdom som ger en funktionsnedsättning. Och vårt stöd som personlig assistans, det är skyddsnätet för alla som ännu inte är berörda. Och det är därför som rättvisefrågor om funktionsnedsättningar, det är faktiskt allas intresse. Ja. Svenskar som har omfattande funktionsnedsättningar. Ja, ni är många tusen, du Magnus. Och vi är som folk är mest. Olika varandra och med olika drömmar, olika förmågor och gör olika livsval. Folk är folk, helt enkelt. Vi har alla olika funktionsuppsättningar, som någon har sagt. Eller hur? Och att somligas funktionsuppsättningar kallas för nedsättningar är ju kanske i sig fördomsfullt uttryckt. Ibland så verkar politiker och journalister tycka att vi är ju ändå inte så många att man alltid behöver räkna med oss. Det kan väl räcka att vi får sitta på handikappplatserna och att vi kan komma in på de där större restaurangerna, ni vet, de som har fler än 10 anställda. Mm. Men politikerna glömmer att vi är inte ensamma. För kring var och en av JAGs medlemmar och andra så finns det engagerade anhöriga. Det finns vänner. Det finns släktingar. Och det finns personliga assistenter. Vi vill ha samma valmöjligheter som andra i samhället. Och vi tänker inte nöja oss med en offerroll och beklaga oss över att samhället och livet, det var visst inte för oss. För världen och framtiden är lika mycket vår. Vi är många och tillsammans är vi starka. Och vi kommer att rösta. Frågan är på vem? För bara några decennier sedan ville samhället gömma undan oss. I våra familjer eller på institutioner. Den tiden är lyckligtvis förbi. Vi har numera enligt FN-konventionen och den svenska lagen rätt att bestämma över våra liv. Som var vi vill bo och med vem. Men det där med att bestämma är visst inte så enkelt, fast alla lagarna är på vår sida. Den som inte kan uttrycka sin vilja till vem som helst behöver hjälp av någon som kan tolka och förstå en. Vi får förstås bäst hjälp av dem som vi känner och som vi kan kommunicera med, Magnus. De flesta av oss som är vuxna har en god man som står oss nära. Någon som vet vem man är. Det är bra. Men för många kommuner verkar det vara besvärligt att vi får bestämma i våra liv. De tycker kanske att det var enklare förr när de fick bestämma istället. Och nu har vissa kommuner kommit på att om de tillsätter en egen god man som kommunen kan styra över så kan samhället ta tillbaka makten över oss. Och det är precis vad som händer runt om i landet just nu. Så därför, den avgörande frågan för jagmedlemmarna här i Almedalen är alltså: vem ska bestämma i mitt liv? Ja, det kan man ju tycka är självklart. Men det är ju inte alltid det för alla. Ses man som samhällets egendom, som någon som ska tas om hand, som någon vars behov och önskemål och förmågor framförallt ska rimlighetsbedömas. Och livet, är det något som ska planeras, genomföras och dokumenteras? Eller ses man som en fri människa med rätt att göra egna val utifrån sina resurser? Ses, Magnus, ses jag som någon som har egna drömmar och rätt att försöka förverkliga dem? Vi är här för att visa att folk är folk.
Det är vår stora uppgift den här veckan. Det är många jag-medlemmar här och ni kommer att synas och höras överallt. Alla som är i Almedalen 2014 kommer att åka hem om en vecka och veta lite mer om att leva med funktionsnedsättningar och vad föreningen jag är för något. Vi är många här. Ännu fler kunde inte åka hit. De är med oss i tanken, jag-medlemmarna som är hemma. Vi kämpar för dem också. Och vi är övertygade om att vår närvaro här ska göra skillnad. Nu i valrörelsen som är i full gång. Men också för den riksdag och den regering som kommer att samlas i höst efter valet. Och för många, många andra beslutsfattare och opinionsbildare som vi kommer att möta de närmaste åren. Nu är det bara att sätta igång och jobba, allihopa. Ja, precis. Och nu närmast så ska vi lyssna på Stefan Löfven som ska prata ikväll. Men innan dess så ska vi ladda upp lite med lite trummor, vet jag, är förberett. Så att lycka till kan man ju inte säga, utan snarare nu kämpar vi, eller hur? Bra! Mm-hmm.